Tja Bergströmmar och välkomna till Reddit Kaos. Som ni vet så har jag varit sjuk hur länge som helst och jag är fortfarande sjuk. Men jag kan säga att de två eller tre senaste dagarna så vaknar jag faktiskt upp utan en hostattack. Det är vi på vägen då. Och som ni märker nu så har jag lite mer expression i min röst. Liksom. Jag sitter inte bara och pratar så här hela tiden. Bara för att jag kan faktiskt prata lite mer nu även fast jag fortfarande hostar. Men det är inte lika farligt nu längre. Så det känns som det verkligen är på slutspurten. Men det är fortfarande det faktumet att jag har fortfarande varit sjuk i snart en månad. Och på grund av det har det inte kommit ut alls lika mycket videos. Det har inte kommit ut varje dag som det ska göra. Överhuvudtaget. Så det har tagit en ganska stor hit på YouTube-kanalen. Så om ni kände för er, får ni gärna gå och kolla in gamla videos eller någonting sådär. Det hade hjälpt mig jättemycket. Men också från och med den här punkten så ska jag försöka nu lägga ut varje dag igen. Min energi är inte helt på topp, men den är på typ 80% eller någonting. Det borde räcka, hoppas jag, för att kunna lägga ut varje dag igen. Och ja, det betyder att Mario Wonder kommer börja komma ut igen. Jag ska faktiskt spela in det idag. Nästintill direkt efter jag har spelat in det här och redigerat och laddat upp det. Så vi tar och drar igång med första kategorin, vilket är Dreamhack. Så jag var på Dreamhack i lördags och jag försökte hålla inne mina hostningar och det gick bra. Det fungerar helt okej. Okay. Vi hade fanträff och fanträffen varade lite längre än 30 minuter så Dreamhack lät mig stå i ett hörn bara och beta av resten av personerna. Tack så mycket för att ni kom dit. Det var kul att träffa er alla. Förutom det så kanske ni inte hörde på streamen, men jag har fått kontakt med Nintendo igen, vilket jag är så jävla nöjd över. Jag älskar Nintendo. They can do no wrong. Nej, det verkar som att min Wonder-serie faktiskt har fått upp uppmärksamheten av Nintendo igen. Jag hade faktiskt kontakt med dem innan och sen på något sätt droppade den och nu kom den tillbaka igen. Så det känns jävligt nice. Älskar Nintendo. Jag hoppas de gillar mig. Men min gissning är att många saker på... Wait, varför visar den där vid tak? Okej, vi drar tillbaka det där. Men med det sagt så tror jag att den här Reddit förmodligen kommer ha Dreamhack-bilder på sig. Vi får se sen. Men vi ska först hoppa över till member-kommentarer. Fan, nu taket där igen. Slanders Gaming MG skriver: ser ut som ett verktygsbälte för hammare och sånt. Och det här är till, jag 3D-printade bästa kamerahållaren till den kameran. Och exakt. Det är exakt så det ser ut. Och inte nog med det. Nu när jag var på Dreamhack, i den videon så sa jag aldrig riktigt hur den fungerar. Eller det var bara så jag trodde att det fungerade. Jag hade faktiskt inte testat användaren. Jag kan säga att den fungerar hur bra som helst. Alltså det var typ den bästa grejen på Dreamhack. Varenda grej så jag ville liksom filma någonting så var det bara zup, upp med den och så ner. Hur lätt som helst. Och perfekt också innanför jackan hamnade den också. Så när jag satt på med jackan så hamnade den precis över den. Vilket gjorde att den liksom inte syntes överhuvudtaget. Dr. Sam skriver: kan du lägga upp dina filer på Printables, Thingiverse eller Cults 3D? Det skulle vara kul att printa dina modeller. Det var en sak jag tänkte på. Eller har tänkt på varenda jag har gjort en modell. Men de är så himla skrädda sydda till mig. Du måste ha exakt mitt bälte. Exakt den kameran. Och du måste ha suttit fast liksom den här lilla remmen på kameran. För att just specifikt den här ska fungera. Och inte nog med det. Jag har inte standard DJI-stödet heller till den kameran. Så den lilla grooven som är i själva liksom plastbiten. Den är till för just stödet från 3D-scannen som jag har lånat till kameran. Men däremot om jag gör någonting mer generellt i framtiden så absolut. Okej, jag gör det. The Magic Cookie har skrivit smart lösning till den här videon. Och det är ingen fråga obviously. Men jag fick den här av Magic Cookie. Det här är en party coin. Designad efter exakt hur det ser ut i spelet. Men jag märkte ett problem. Du kommer inte gilla detta. För det första så hade jag gissat att den här 3D-printer är en så här resin-baserad 3D-printer. Men här borta kan du se själva stegen. Men det kan du inte på de här. Så jag gissar att du har doppat den här i någonting. Vilket jag också tror på grund av att man kan typ se att den är doppad i någonting. Och den luktar väldigt illa. Av någon anledning. Så jag undrar, när kommer den sluta lukta illa? För att det är någonting som kletar av sig på fingrarna också. Vilket är lite, ja, lite knas. Men i alla fall, om vi tänker bara på modellen så kan vi se just nu att den ser perfekt ut. Men om vi kollar på andra sidan. Jag tror nog alla kan se vad som är fel här nu.
Varför är gubben i mitten snett? Varför är den långt till kanten? Hallå, vad har hänt här? Hur gick detta till? Jag fattar inte. Så det är världens största mellanrum här runt. Och minsta mellanrummet här. Och min gissning hade ju varit att du bara klonade ena sidan och la dem på andra sidan. Jag tror jag hittade vad det är som jag har fått på fingrarna. För här emellan var den väldigt greasy faktiskt. Oavsett är det en jävligt cool coin. Theodore Gaming skriver, när kommer Dreamhack-videon? Och förmodligen imorgon. Jag tänkte göra den tills idag, så jag kom på att just det är Reddit-kaos idag. Så förhoppningsvis imorgon. Dori har skrivit, älskar verkligen nya shaders / grafiker. Gillar hur det blir på något sätt mer cartoony och färgglatt. Spelet har ändrats hemskt mycket sedan start. Perfekt uppdatering för att hålla spelet uppe. Mycket bättre med nya game modes uppdatering. Nu kan det bli kul att köra ensam till och med. Perfekt uppdatering. Åh, vad snäll. Dori, tack så mycket. Det är typ det jag har känt hela tiden också. Att nu har vi fått så himla stor uppdatering här på senaste. Att hela spelet är typ ett nytt spel om man kör nya game modes då. För hela uppdateringen var praktiskt taget. Vi rättade till mängder olika färger, 3D-modeller. Allting har typ bytts ut och fixats till så att det ser mycket finare ut. Och sen har vi också lagt till så himla mycket mer game mode-funktioner. Så till folk som skapar game modes kan du göra det mycket, mycket mer avancerat med triggers och saker som händer efteråt. Och mycket, mycket mer attributer, ranges på values och startlayouter, höjder, färg på arenan. Du kan välja vilken musik som ska spelas. Du kan välja toppbaren där uppe. Du kan se hur länge du har varit petrified. Det är så jävla mycket så här små grejer som bara finslipar hela spelet i ett paket liksom. Och inte nog med det, spelet är på 40% rea just nu. Så om ni vill ha spelet, om ni vill vara med på fredagsturneringarna vi har varje vecka, så köp spelet nu för att det är mycket billigare nu än vad det kommer vara om bara några dagar när Black Friday på Steam tar slut. Jag öppnade Steam och den la precis den här rutan, precis i den här rutan i OBS. Så 21-28, så imorgon. Så om ni vill ha spelet eller vara med i turneringar eller så vidare, vi kommer köra mer tävlingar och så vidare. Så köp spelet nu för att det är 40% rea. Det kostar typ 50-60 kronor någonting just nu. Och det kommer kosta ungefär 90-95 någonting efter rean, så... ja, spara lite pengar. Men nu tar vi och hoppar över till Reddit. Jag tror någon gjorde fel. Emilio. Jag tror definitivt någon gjorde fel. Jag såg detta också. Jag filmade faktiskt när jag stod bredvid den. Och bara, här är jag liksom. Så det kommer ni se i Dreamhack-vloggen. Men ja, exakt, jag såg det också. Den tidigare än mig hette Emilio. Så de bara kopiera, pasta det och ändra inte namnet. Så jag heter också Emilio. Så nu har jag hetat Manuel på mitt kort jag kom in i Dreamhack med. Och nu har jag hetat Emilio på en av skärmarna. Så Dreamhack verkar verkligen ha problem med att skriva Marcus. Vilket är så här ett av Sveriges mest vanligaste namn. Så ja, jag vet inte hur jag lyckas med det varje dag. Jag antar att de bara copy-pastar och inte ändrar. Men jag älskar också den bilden för att det var ju mestadels ett skämt. Men jag gick faktiskt dit som... Mercurius. Och det var jävligt jobbigt att ha med sig ett sånt där jävla headset hela vägen. Åt fel håll också, för att det där headsetet är åt fel håll. Eller jag menar, Mercurius tyckte det var jobbigt att vara på det sättet. Vad hände med Stamsite? Uff, det här är deep. Som många andra kollade jag mycket på Stamsite när jag var liten, men sedan växte bort från det över tid. Nu fick jag för några dagar sedan nostalgi och sökte upp hans kanal och såg att hans visningar per videos är betydligt lägre än vad det brukar vara. För typ 2-3 år sedan så var det cirka dubblat och för cirka 5-6 år sedan hade han 10-dubblat antal visningar. Tänkte om någon här inne vet anledningen eller om det bara är typ intresset för sådana videor som har tappats och bytts ut mot TikToks kortare videoformat. Jag tror definitivt mycket har att göra med TikToks videoformat, det vill säga shorts. För precis när shorts, eller månad innan shorts kom ut, då halverades mina visningar bara rakt av. Och då tänkte jag att okej. Nu har de ändrat algoritmen för att inkludera shorts. För obviously måste de göra det innan release. Så en månad innan shorts kom ut så bara halverades flera YouTubers visningar rakt av där. Och jag vet inte hur den liksom gjorde det på något sätt. Eller det kan, alltså det är bara spekulering eftersom det hände till flera. Men ja, det var jag trott har varit en av anledningarna. Här har vi hela visningsspektrumet från 2018 till 2023. Och vilket är 2023 är väldigt, väldigt lågt jämfört med här borta, obviously. Så här var ju typ peak-grejen. Eller det var inte ens peak, det var mer än detta tidigare också. Men efter hackningen som skedde här i en månad så dog allting ut ganska hårt.
Så jag vill inte skylla på YouTube eller så, men det känns lite weird att precis efter jag kom tillbaka från min hackning så valde YouTube att rekommendera mig mycket, mycket, mycket mindre. Så jag är lite så här, ryssarna som hackade den, som vi fick reda på, de spelar upp massor kryptovaluta scams till min publik. Och obviously det är mot reglerna, så min kanal blev avstängd. Och sen efter det så grävde vi upp den igen, Price Day. Men jag har en känsla av att när de grävde upp den igen så kanske de inte bockade ur den här kanalen har promotat kryptoscams checkboxen som gör att man blir lite halvt shadow bannad, I guess. Det är bara min gissning. Jag har ingen aning om det finns ett sådant system. YouTube har nekat det när vi har frågat. Men ja, alltså YouTube nekar allt, om man säger så. Så här, jag är lite osäker på det. Obviously, vi kan ju se speak direkt efter. Men det är bara för att folk är nyfikna. Vad hände med Marcus? Har han kommit tillbaka nu? Men sen efter det så börjar det gå ner igen. Och sen någonstans här, då var det någon dag där det bara pang, halverades igen. Och min enda tanke där är att de rättade till shortsformats algoritmen eller någonting vid det laget också. Det var också någonstans runt liksom här någonstans där de gjorde att startsidan visade typ varannan videos, varannan shorts typ. Så jag tror shorts har en del att göra med det. Men jag vill heller inte bara rakt av klaga på YouTube och inte förbättra mig själv. Jag har försökt förbättra mig själv genom hela den här tiden. Och jag försöker innovatera. Det finns inte riktigt någonting som har klickat helt än. Men däremot, jag kan ju säga att bingo-grejen har gått helt okej bra. Och en annan grej det kan vara är att folk har växt upp, växt bort från mitt content. Och de som är kvar, de är äldre nu, men de är färre. Så att vi har kanske en lite äldre publik nu som är färre istället för en stor, väldigt ung publik. Så det kan vara många attributer som spelar in detta. Men kort och gott, det enda jag kan påverka i detta är obviously att göra bättre videos. Så jag kommer alltid bara satsa på att försöka göra de bästa videos jag kan. Jag kommer sitta och liksom experimentera med olika sorters videos och såna här saker och försöka få någonting att slå igen Price Diet. Och under tiden jag håller på att göra det så är jag så sjukt jävla tacksam för alla er som är members på den här kanalen. Jag kan direkt säga att ni som är members, ni 450 pers, ni håller uppe kanalen. Utan er hade jag inte tjänat tillräckligt mycket för att kunna leva på det. Och vid det laget så hade kanalen tyvärr behövt hamna i ett mycket, mycket lägre upload schedule för att jag hade behövt skaffa ett vanligt jobb. Så jag är så sjukt jävla tacksam till er som är members och betalar i månaden för det. Ni bokstavligen håller uppe den här kanalen. Och så länge ni fortsätter att vara members och fortsätter att vara så jävla generösa så kommer den här kanalen vara kvar. För att det här är ett drömjobb och jag vill inte förlora detta jobbet. Och även om jag hade behövt skaffa ett vanligt jobb så hade jag nog fortfarande laddat upp videos. Det är bara det att det hade säkert kommit upp en i veckan eller någonting istället. Jag hade inte haft lika mycket tid med det. Och det är därför också det känns extra segt nu att ha varit sjuk en månad. Jäkla sjukdomar som bara kommer randomly. Men jag kan också säga att ni som är members har gjort den tiden så mycket mindre påfrestande på mitt huvud. För att man sitter och tänker siffror hela tiden när man är YouTuber. Och att ha några som generellt sett bara betalar månaden, det är så mycket stadigare än bara visningar. Så ni som är members, ni ger mig lugn att kunna liksom lugnt försöka förbättra sakerna hela tiden. Så det känns jävligt bra. Och tack så mycket för att ni är members. Tack så mycket till alla som kollar också, obviously. Ni är de obviously som håller siffrorna uppe. Men utan members så hade inte siffrorna kunnat ens ske. Så tack så mycket, extra mycket tack till er som är members. Och nu ska vi se vad ni tror är anledningen till det. Vi har Stan som blev hackad för ett par år sedan. Då fick kanalen ett strike som påverkar YouTubes algoritm. Prick på... Fan vad ni håller koll. Sådana som du slutade kolla på dem. Men det blir ett flux av nya tittare som kommer in när äldre lämnar. Exakt. Stanley-kanalen är ärligt talat inte jättebarnvänlig. Det är den faktiskt inte. Den har aldrig riktigt helt vanligt varit det heller. Jag obviously snackar inte om massa grova grejer. Men jag är lite grov i mun ibland. Jag tycker hans content är rätt neutralt. Går för det äldre men också för det mindre. Särskilt inte EQ och all Minecraft in general. Han har ju varit samma, in my opinion. Ingenting har ändrats förutom att han redigerar mer.
Okej, men då har det ändå förändrats med redigering. Kolla på alla andra svenska gamingkanaler. Det har precis lika lite visningar. Äldre videos har också haft längre tid på sig att få visningar. Det är också väldigt, väldigt rätt. Har de varit uppe längre så obviously har de haft mer tid att få visningar. De flesta videos dör ut ganska fort. Men det finns en del videos som bara ligger i bakgrunden och gror. Och de videorna är oftast de som flest folk ser. Och därför påminns flest personer av de videorna. Så typ det droppar och så. Det finns säkert många som tror att jag har fått så här miljoner visningar på varje video. Men det är literally bara att det droppar och sen är det ingen mer. Ingen av er som kommenterar på den här skrev att mina videos är dåliga. Det är faktiskt ganska sjukt, tror jag. När kommer det en svår obby och han har klarat den nya parkour-delen i PartyBots? När kommer det en svår obby? Det är frågan. När någon gör den i PartyBots? För du kan literally göra en obby nu i PartyBots i ett game mode. Så vänta tills någon gör en jävligt svår. Jag har faktiskt påbörjat en pusselbana som är meningen att du ska försöka lösa. Inte att du faktiskt ska spela mot folk. Är detta sant? Är min lilla gullelutt borta? Marcus Nyman skjuten död i spillerboda. Sista ord. Tjäna gris. Stav fel. Alltså. Polis och jäser. Polis om gärningsmannen har IP-en till ditt gäng. Först är det att vi YouTube-kanal dör. Sen är det att jag dör. Hallå. Vad är det skriver egentligen? Stamme hittade Lins små bollar förra julen. Men denna julen hittade jag Lins gigantiska bollar. Det är lite kul för det var en sån jag köpte. För att det är små bollar i den stora bollen. Här har du utan den jävla copyright-musik. Nu ska vi ha såhär nostalgitripp och grejer. Alltså det här är känslomässigt avsnitt alltså. Träffade Mercurius, vet inte hur man stavas, men Hansalm, let's go. Nu har du vunnit member-tävlingen, fått merch och marrecoinet. Och nu har du också träffat Mercurius. När ska vi träffas då? Video för DH. Jag har ju den här kartan. Har du en karta? Ja. Klockan 12 du. Fan. Jag är alltid lika pinsam videos. Jag vet inte vad man ska göra när någon bara sätter en on the spot sådär. Jag har ingen aning, alltså fan. Du får förvänta dig cringe när du gör sånt. Men fortfarande längre bort här så ser ni att det fortfarande lite klumpar. Och här finns det ett sprängmedel. Nej, inte sprängmedel, men sprängmedelsorsak. Sprängmedelsorsak. Det var så fast här, sprängmedels orsak. Jag håller med. Där sa jag innan min turnering så vi inte blev en turnering. Du skrev att du skulle göra en turnering. Så jag tänkte, okej, jag hoppar väl in. Det blir en turnering, kul. Och så var det bara vi. Det var lite pinsamt. Jag såg det på DreamHack, tack för att jag fick träffa dig. Let's go, trevligt att träffas du. Varför blev det ett kutt mitt i när du pratade? Och på grund av hela den här uppdateringen så kändes det lite konstigt att bara. Och på grund av triggers What? Råkar jag fel? Jag har aldrig klippt någonting fel. See you! Oh my god. Jag har VR-headset på mig här. Så bara för att kunna se mitt ansikte så måste du hålla upp den coinen. Ja, det är en bra anledning att göra det. Stamsize efternamn confirmed. Dahlström. Exakt. Varje gång jag säger, känner du Marcus Nyman? Då säger jag Dahlström. Hör ni inte det? Det har jag bara hört fel hela tiden. Detta förtjänar PartyBots och denna kategori tycker jag PartyBots passar i. Best game you suck at award. Just det, man kan skicka in nominees till Steam på olika spel. Ja. Så ni får ju skriva in PartyBots där, hallå. I alla kategorier, det ska jag. Nej, i de kategorier du tycker det passar i. Träffade dig på DreamHack, Astran, Theo. Wait, var det inte du som gjorde den där? Det var ju du som gjorde den här turneringen som inte blev en turnering. Trevligt att träffas. Var på Emilios meet and greet på DreamHack. Nice. Jag hoppas det var kul att träffa Emilio. The three successors were the supreme wizard. Of fire. Of water. Of wood. Wood element. That's not the great fight of magic. King of wood. Ja, fan länge sedan. Är det här vad jag tror att det är? Har Max Mix kört Machinke utan oss? Oh my god.
Vi sitter och väntar på en uppdatering, Max. Hallå. Detta är alltså en vuxen man som heter Marcus Nyman. Wow. Liksom, yeah. Oh my god. Det där var aldrig kunnat göra som vuxen. Det finns ingen chans. Man får inte röra sig på ett specifikt sätt och säga wow, wow, wow om man är vuxen. För att visa upp en outfit liksom. Men det där var allting för idag. Så tack så himla mycket obviously till alla members som är visar dem här. Jag har redan tackat er i detta avsnittet. Men tack igen. Men det har också obviously kommit några nya members den här veckan. Så det är de här. Gubban. Och det var faktiskt den enda helt nya member den här gången. Men det är tre stycken som har kommit tillbaka och blivit generösa members. Och det är de här. Sorion. Coffee Donut och Svante Olsson. Så tack så mycket för att ni har kommit tillbaka. Tack så mycket för att ni är generösa members. Och obviously tack så mycket till alla som är members. Det är ni som håller kanalen uppe. Och tack så mycket till alla som har kollat. Så hörs vi nästa gång. Ha det så bra och hej då.